Hej och välkomna till en ny vecka. Nu kommer ni få hänga med mig och Lionel och André som min lillebror. Men Troj! Nej, man får inte göra så. Nu får ni hänga med en ny vecka. Nej, en kväll med oss. Så. Bryser du? Ja, vi ska sitta på pyjamas nu. Lionel har fått feber. Men han är glad ändå. För att Troj är här. Eller hur? Men vi sitter på din liten pyjamas, eller hur? Och som ni ser så ser jag helt knäpp ut idag. Men vad gör du för någonting? Jag har inga fransar, kanske ni har märkt. Bara, jag känner mig som naken utan dem. Men det är bra. Oh, men Troj! Gud vad du håller på! Ah, ja. Men i alla fall. Stack ut mig. Hallå. Alltså, du är knäpp alltså, Troj. Hur gammal är du då? 6. Ja, massan är på. Men Lionel fryser ändå för han har feber, stacken. Ska vi gå och borsta tänderna? Ska vi gå och borsta tänderna? Men kom då. Steg 2. Borsta tänderna. Borsta tänderna när du är riktigt glad. Borsta tänderna. Men du kan inte gå iväg. Borsta tänderna när du är riktigt glad. Lionel. Borsta tänderna. Vill du borsta själv? Hur duktig du är. Ska jag göra? Kanske ni kille du har. Du feber. Nej. Ja, det har du. Han sa jo, jag har jättemycket feber. Idag har jag och Lionel rullat i pyjamas hela dagen. Kolla bort. Det har varit jättemysigt. Så här ser jag ut. Lionel, är du trött redan? Och sen har de fått ett nytt ljus. Ska jag bara visa in dig? Nej, du ska inte hålla på och visa grejer nu. Det är... Och så du somnar på bussen, är du så trött, Andres? Somnar Andres på bussen? Ja, jag tror det. När vi går och lägger Lionel fortfarande typ så här. Lite mindre sol. Så man bara... Det känns så konstigt att gå och lägga sig, tycker jag. Det tycker jag med. Du tycker det, va? Tror att det finns rullgardiner, då? Lionel, börjar du redan bli trött? Klockan är ju bara 6. De på någon annan. Ja, det kanske vi kan göra. Jag tror han kommer somna då. Han håller på att få jättemånga tänder så här bak. Han tycker att det är jätteont. Alvedon, flytande Alvedon till Lionel, ska vi se här. Var fjärde sjätte timme, högst 4 gånger per dygn. Ja, så är det högst 4 gånger per dygn. Ja, men man kan inte ge så här en gång i minuten bara för det. Nej. Det här är bästa grejen. Nu måste vi ge Lionel den här. Det är hans astmamedicin. Han vägrar. Så det är väldigt svårt. Vi måste alltid visa så här. Man gör det, han vill ändå inte. Lionel, titta! Det är lite roligt, det är det. Och sen vill jag, sen ska man ju trycka samtidigt med visar andas. Du också. Nu gör jag. Vi har inte klickat på medicinen än, så det är ingenting i för oss. Ja. Ni som tror det kanske. Ja. Vi visar bara Lionel. Ja. Jag tror att han kanske, om vi gör det så vill han göra det kanske. Jag vet inte. Han brukar vilja det ändå, jag vet inte varför, men... Han måste ha den för annars får han dålig luft när han är förkyld, för han har förkylningsastma, så han blir såhär... Ja, det är inte bra. Så, vi får se hur det går idag. Han vill inte, stackaren. Den är på, Lionels nya favoritprogram. Lionel.
vita lamm, har du någon ull? Ja, ja, kära barn, jag har säcken full. En är sockerfar och samma kjol och små. Och två par strumpor och lille, lille bror. Nej men hör du bara lite då. Har du gjort det där förut? Ja, det är väl klart. Nej Troy, inte göra. Sluta Troy. Kolla. Ja, ja, nu ska vi göra ordning ner för natten. Jag avslutar här för att jag är trött. Men ni får absolut inte glömma att prenumerera för om ni känner något roligt. Så hörs vi nästa vecka. Hej då!